nere. Ja. Start till krön. Till höger 5, 50. Vänster 5 minus 50. Höger 6, 120. Vänster 4 plus över krön 60. Vänster 6. Höger 6 till vänster 6 över litet krön 50. Varning kort. Vänster 1 minus i vägskäl. Trångt. Kort vänster 2. Vänster 2. Varning trångt. 100. Krön 80. Vänster 6 100. Krön förbi låda 60. Vänster 5 öppnar nyper till vänster 6 40. Höger 4 plus förbi låda. Nyper ner vänster 2 plus upp. Vänster 2 höger 2 plus sten inåt. Varning. Nyper till krön 50 här är vi. Vänster 4 minus över krön. Ner 60. Varning vänster 2 minus. Ner 30. Varning. Hårnål höger. Varning sten inåt här. Hårnål höger sten inåt. 40. Vänster 4 minus till höger 6. Vänster 1. Höger 3 över krön. Vänster 5. Höger 5 över krön. Vänster 3 plus. Till höger 3 plus över lite krön till. Vänster 4 över krön. Till vänster 4 varning mellan stenar. Här, vänster 4 mellan stenar. Höger 3 minus över krön. Öppnar ny på 2. Trång. Vänster 2 sten ytter. Vänster 2 sten ytter. Till höger 1 i vägskäl. Till vänster 2 minus. Här vänster 2 minus. Höger 5. Till höger 4 plus. Ner över krön. Till vänster 5. Vänster 5 till höger 2 minus i vägskäl här. Höger 2 minus i vägskäl. 50. Höger 5 minus över krön 60. Vänster 4 minus 60. Vänster 2 plus 40. Här vänster 2 plus 40. Sen har du höger 2 plus. Till vänster 4 plus. Till höger 4 plus 80. Varning höger 3 över krön trång. Här höger 3 över krön trång. Till vänster 3. Vänster 3. Över krön 30. Vänster 4 plus till höger 2 plus. Här nere vänster 4 till höger 2 plus 80. Höger 5 plus 120. Vänster 4 över krön öppnar halvlångt över krön 50 till höger 2 minus. Här. Vänster 4 till höger 2. Smalt 60. Här. Smalt 60. Vänster 2 minus, lika ytter till krön 40. Höger 3 plus. Till vänster 5 minus halvlång. Till lyft 60. Höger 5 minus öppnar nyper något. Så höger 5 öppnar och nyper något till vänster 2 plus. Här nere vänster 2 plus. Upp halvlångt över krön 30. Höger 2 öppnar förbi låda. Alltså höger 2 öppnar förbi låda. Vänster 5 varning liten krön. Höger 2 plus. Vänster 5 till höger 2 plus här va. Till vänster 4 minus. Till vänster 4 plus. 60. Sen har du höger 4 plus 120. Vänster 4 minus. Över lite krön sten inåt. 180. Asfalt. Höger 5 över krön. Ny på något 100. Förbi vägskäl, jag är inte med. Vänster 2 trångt. Till höger 3 minus 60. Öppen höger 1. Här nere. Öppen höger 1 i vägskäl. Sten inåt här. Grus. Till vänster 5 minus 50. Höger 4. Till vänster 6. Örebro. Höger 6 60. Höger 5 minus över lite krön. Ny på 4.
Här. Lyft något. Höger 4. 120. 5 kilometer kvar. Vänster 6 över lyft. Till vänster 5 över extra långt lyft. 50. Höger 4 plus 80. Här, höger 4 plus 80. Höger 4 plus över liten krön 100. Vänster 4 minus 60. Höger 5 minus 80. Vänster 5 100 har du här nere. Krön ner vänster 4 plus till höger 4. Vänster 4 till höger 4. Till vänster 3 plus. Vänster 3 plus upp 80. Krön förbi lada. Varning höger 5 till höger 1 i vägskäl. Här nere höger 1 i vägskäl. Rik ytter. Till höger 4 minus. Höger krön sten inåt. Till vänster 5. Till höger 5 50. Vänster 5 80. Liten krön. Vänster 5 minus 60. Höger 2 plus. Varning sten inåt. Här nere. Höger 2 plus sten inåt. Till vänster 3 minus. 60. Höger 5. Upp till höger 5. Här är varning. Till vänster 4. 50. Krön 60. 50 från krön. 30. Varning vänster 4 plus ner. Krön. Ny på 2. Till höger 2 minus. Det är lurigt hela vägen. Till höger 2 minus. Varning sten inåt. Till vänster 3. Ny på 2. Förbi lada. Här alltså vänster 3. Ny på 2. Förbi lada. Höger 2 plus. Till vänster 5 minus. 80. Varning höger 2 minus över krön. Till vänster 4 minus halvlång 100. 2 till vänster. 4 här 100. Den här är lurigt saltan här. Höger 5 minus över krön. Vänster 6 över krön. Höger 5 minus sten ytter. Vänster 5. Höger 6 över krön 80. Vänster 4 50. Hårnål vänster i vägskäl. Höger. Hårnål vänster. Hårnål vänster. Förlåt. Kom. Höger vänster. 200. Så jag har svårt på de här HNV. Höger 4 plus till vänster 6. 100. Vänster 5 över lite krön 40. Höger 4 minus över krön till vänster 5 minus. Höger 4 till vänster 5 alltså 80. Höger 6 till vänster 6. Lite krön. Till höger 5 plus. 60. Höger 4 över lite krön. Här. Höger 4 plus över lite krön 60. Höger 4 plus 60. Vänster 6 till lite krön. Höger 5 minus vid mål. 50. Vänster 6. Höger 5. Där jävlar gick det. Satan vad du kör människa. Det gick rätt bra då, va? Det var rätt härligt. Fy fan vad gott. Men han är snart